Hej och välkommen till EAPs aktivistsamtal. Det är den 25 oktober och jag heter Ulf Sandmark. Jag ska rapportera lite grann om läget och sen blir det en diskussion och frågor efteråt. Först så måste jag påminna bara om att imorgon så är det en ny webcast med Helga Seppler-Ros. Man går in på den där sidan som man hittar på EAPs hemsida, laros.se. Där kan man hitta länken. Och sen är det då en presentation av det senaste läget kring hela striden omkring den här nya sidenvägen. Och förra gången så tog Helga upp kinesiska kommunistpartiets 19:e kongress. Och det enormt optimistiska tal som president Xi höll där. Det var ju en plan för 33 år fram i tiden. Och det är ungefär som Lynn som pratar om jordens kommande år, 40 år. Det finns en bok som är översatt till svenska där han går igenom en sån vision för framtiden. Och hur man kan skapa en dialog mellan civilisationerna och för att utveckla det perspektivet. Och faktum är att det är sådana enorma visioner som Xi hade med sitt tal. Han ska göra Kina, först utrota fattigdomen i Kina fram till år 2020. Och sen ska han lyfta Kina till en modern stat och till en fullt utvecklad stat år 2050. Så att det är ett enormt perspektiv framåt som man har. Och det är få internationella politiska ledare eller politiker som har sådana visioner och som kan också arbeta för förverkligande. Så det är verkligen en unik roll han har tagit på sig här nu. Som blir en ledande roll för hela världspolitiken i och med att han arbetar på det här sättet. Och den andra frågan som Helga tog upp förra gången, det var ju i skuldfrågan. För där är en stor debatt ifrån västvärlden om att Kina är så skuldsatt och kan utlösa hela finanskrisen med sina skulder. Men det är så att det är en helt inkompetent sätt att se på ekonomi, för att Kina har investerat sina lån i realekonomi. Men Wall Street, som har ännu värre skulder och enorma bubblor, de har investerat i just bubblor och inte i att bygga någonting. Så att det här är ju Kinas sätt att investera i det rätta sättet att skuldsätta sig. Det är inte fel att skuldsätta sig om man binder upp det i realekonomi. För då finns det en säkerhet i lånen. Och det är precis det som är grejen med möjligheten nu för USA att samarbeta med Kina. Är att just göra om skulderna till en tillgång kan man säga. För USA har gigantiska skulder till Kina och till Japan. Och vi ska tala lite mer om det här. För det här är faktiskt så att de skulderna kan användas för att finansiera USAs stora infrastrukturprogram som Trump har lovat ut. Och så jag kommer tillbaka till det om en liten stund. Men skuldfrågan är liksom en principiell fråga i ekonomiska teorin som i en stor debatt om just nu och som vi måste intervenera på. I den sista avslutningen på den här partikongressen så fick Xi in hela nya sidenvägen inskriven i stadgarna för kinesiska kommunistpartiet. Så att det är en enormt stark position. Han fick också omnämnande om att skriva in i stadgan också hans eget tänkande. Det vill säga, det blir jämförbart med Maos och Deng Xiaopings tänkande som också är inskrivet i stadgarna. Så han bygger upp en mycket stark position. Och han talade också om, fick inskrivet att det som man ska arbeta för är tillväxt genom samarbete och diskussioner. Så att det är faktiskt en öppning för demokratisk diskussion som han håller på att arbeta fram. Han har bjudit in andra partier till den här kongressen och han har breddat alltså hemskt mycket arbetet för att utveckla Kina genom att införa så mycket dialog som möjligt på olika nivåer. Det betyder att president Xi är säker i sadeln nu, men det är också premiärminister Abe i Japan som vann
en jordskredsseger där med kvalificerad majoritet i parlamentet. Och han kan nu alltså agera från sin styrkeposition självständigt där. Och det kan ju också Putin, som har också en ganska stark ställning. Så vad vi har är att Putin kommer också besökas på måndag av Steinmeier från Tyskland. Så, och det är första besöket på 7 år från en västlig ledare och västlig president. Det är den nya tyske presidenten som var tidigare socialdemokratisk utrikesminister. Men nu är han president. Men den förra, Gauck, han vill inte alls åka till Ryssland. Men Steinmeier gör ju det nu på måndag. Och det betyder att Putin också börjar få öppningar mot väst. Men det är inte alls en normalisering, utan det är bara en första öppning, säger Steinmeier. Vad som är nu i korten är att Trump nu, när han kommer på sin stora resa om den 3 november, och bara om några dagar, så ska han alltså åka till på sin asiatiska resa. Och han kommer då besöka både Japan, han kommer besöka Filippinerna, han kommer besöka Sydkorea, men år den 6 november även Kina. Och då finns alltså möjligheten att han kan börja tala och ändra på hela historien genom att han börjar knyta upp ett samarbete med de här ledarna Xi, Abe och Putin. Abe och Putin har ju redan nära samarbete med, och Xi och Putin också. Men och om Trump kan knyta an till Kina och komma över de här attackerna som han står i, så är det en möjlighet till en absolut världsändring, ändring av hela världshistorien, som kan betyda att man får ett samarbete mellan de stora makterna istället för den här geopolitiska splittringen som har lett till de här krigerna och annat i så många år. Det som är möjligt att det kan komma fram till där är just den här finansieringen av den amerikanska infrastrukturen. Och då har Paul Gallagher lagt upp det här i en diskussion som var i ett Manhattan-diskussion på amerikanska hemsidan, larouchepack.com. Principerna för hur man kan finansiera hela den här jättelika infrastruktursatsningen på 1 000 miljarder dollar med hjälp av de skulder som USA har till Kina och Japan. Alltså man omvandlar skulderna till lån för att bygga infrastruktur. Och vad man gör då är att man faktiskt man bygger infrastruktur, men samtidigt så säkrar man lånen. Så lånen görs om till obligationer för infrastrukturen, och de blir ju säkra då i och med att de får en koppling till någonting reellt. Det här är samma sak som Alexander Hamilton gjorde. Det är principen som Hamilton hade. USA i sitt frihetskrig på 1700-talet kom ut ur kriget med jättelika skulder, men kunde då med Hamiltons principer göra om dem så att man istället såg dem som en investering i ekonomin. Man gjorde om dem till tillgångar för den amerikanska staten. Så att man gjorde om dem till bas för en ny nationalbank som använde dem som bas för att ge lån till infrastrukturutveckling och industriutveckling av USA. Och det här skulle alltså Trump kunna göra med de här jättelika skulden. Så att det är faktiskt så att det behöver inte vara en nackdel att de här skulderna finns, utan tvärtom. Kina och Japan, de är ju, kommer ju att få sina tillgångar mycket, mycket säkrare om USA börjar bygga igen och inte ha en jättelik finansbubbla där dollarn kan rasa och man kan tvingas få tillbaka betalningarna på de här skulderna till halva priset på dollarn eller mindre. Eller inte alls, beroende på att USA inte kan betala. Så att hela den här möjligheten att göra om och stärka amerikanska ekonomin med hjälp av en sån investeringsplan, med hjälp av de här skulderna, det skisseras då av Paul Gallagher i den här mycket, mycket viktiga diskussionen han hade på Manhattan. Diskussionen den 21 oktober här. Så det kan man titta på och se hur det här funkar.
Annars kan vi berätta om det. Men det här är ju faktiskt enda chansen att klara den här finanskrisen. Vi har ytterligare tecken på att finanskrisen är färdig att explodera fullständigt. Och det är Bloomberg som kommer ut med nya rapporter om så kallad collateral loan obligations. Det är motsvarande slags sammanställda skuldpapper som man är slags skräpobligationer som säljs till nu pensionärernas pensionsfonder och till försäkringsbolagens fonder av bankerna i USA. Och det har varit en explosiv efterfrågan på de här nu under det senaste året. Så nu är det uppe i 247 miljarder dollar i år efter bara tre kvartal. Och det är så att sedan 2006 så kommer det motsvara ungefär tre gånger det man hade då. Och nu är det efterfrågan på sådana här placeringsmöjligheter. Så att nu håller bankerna, precis som inför finanskrisen 2007, på att leta efter olika sådana här paket som man kan stoppa in, lånepaket som man kan stoppa in i det här stora paketet, den här obligationen. Och då är skillnaden den att den här lånen handlar om lån till företag. Det är de här corporate bonds, alltså, som det handlar om. Företagslånen som har gått till att företagen har använt dem för att köpa upp varandra i sådana här skulder, att med lån finansiera uppköp av andra företag. Och så man skuldsätter hela företaget. Eller också, och då betyder det att pengarna delas ut på det sättet till det andra företagets, det uppköpta företagets ägare, som då får pengarna och lämnar från sig företaget. Man har också använt de här pengarna för att köpa tillbaka sina aktier, så det går också tillbaka till aktieägarna. Eller också har man använt dem rakt av för utdelning. Så att man har inte byggt någonting för några jättelika utveckling av företagslån nu sista åren, utan man har helt enkelt lånat det till sådana här bubblor, kan man säga. Och det är det som man paketerar in i de här obligationerna som då heter CLO, Collateral Loan Obligation, i motsats till det som var under finanskrisen heter Collateral Debt Obligations, CDO-er eller Mortgage Backed Securities, det vill säga säkerheter baserade på bolån. Så, och då kommer ni ihåg hur det var så när man letade efter bolåntagare som egentligen inte kunde betala, men i och med att de var så dåliga betalare och så fattiga så gav man någon lån mot att de inte behövde betala de första åren, men sen när de skulle börja betala skulle de betala tillbaka med högre ränta än det skulle varit om man hade tagit det från början. Så de här lånen var rena skuldfällor. Och de lånen letar man upp med ljus och lykta efter fattiga människor i USA för att ge dem, lura in dem i den här lånen så de kunde köpa bostäder med hjälp av de här lånen. Men de hade alltså en enormt dålig betalningsförmåga. Finessen med att de hade så dålig betalningsförmåga var att då var en hög risk att låna till dem. Och det betydde att man kunde ha en hög ränta på lånen. Och då var de hemskt attraktiva trots att de var osäkra. För att osäkerheten det plåstrar man över med hjälp av de här ratingföretagen, alltså de här som garanterar lånen och säger att om de är bra eller dåliga. De här ratinginstituten gav dem full första klass rating, så att det betyder att de framställdes som om de var nästan som statsobligationer, de här bolånen, och kunde då användas och paketeras in i de här paketerna som såldes till olika försäkringsbolag och pensionsfonder. Och det är precis det som händer nu igen, fast nu är det alltså inte bolån utan nu är det företagslån som man har en bubbla på och som nu håller på att bli uppköpt av de här stackars pensionärernas fonder. Så att just i år så har då i Amerika har de här pensionsfonderna köpt
de här bubbelpapperna för 206 miljarder dollar. Så det är det här som håller på att växa fram nu och som Bloomberg varnar för. Så det är det här läget då som vi ser också här, marknaderna viker sig här nu i Sverige också för bostadsrätter och villor och sådana saker. Och då har vi en kris här på gång också. Och då är det ju krav från Nordea och andra att vi ska gå med i bankunionen. Vi har fått in en artikel nu, jag och Mats Lönneblad från Bankrättsföreningen i Sundsvallstidning, just att mot bankunionen. Vi har kallat det för hajarnas bankunion, därför att det är så att om vi går med i bankunionen, då så kommer vi in i det system som betyder att det inte är svenska myndigheter som sköter konkursförfarandet av bankerna, utan då är det de här utländska institutionerna, EUs institutioner, och de är i sin tur kopplade till de stora internationella bankerna. Och det är inte så att man bara prövar bankens kreditvärdighet i en sån här konkursläge, utan varenda lån vänder man på ut och in. Och de lånen är kopplade till företag och till kunder till banken. Och då varje kunds lån kan då också värderas ner plötsligt. Och då blir ju den kunden tvungen att betala tillbaka det lånet genast. Och kanske tvingas gå ifrån sitt hus eller företag för någon krona eller någon spottstyver som man gjorde i finanskrisen på 90-talet här i Sverige. Och då är det ju precis så det funkar, att de här stora internationella bankerna kan hjälpa till och ge råd till, styra upp de här EU-institutionerna, och då kan de plocka åt sig alla de här godbitarna i svenska företag och fastigheter och annat för spottstyva pengar. Och det betyder alltså att Sverige sätter sig i en enormt farlig situation om vi låter andra institutioner utomlands ta hand om våra konkursvärderingar. För det kan bli rena röveriet. Och eftersom bankerna i sin tur är i konkurs i stort sett internationellt, så kan man bara överleva genom att äta andra hajar så att säga. Eller mindre fiskar. Så att där är ju våra svenska företag munsbitar för de här stora internationella institutionerna. Så det här är det vi skriver om i den här artikeln. Den var tydligt lite nedskuren, så att vi fick inte in allt det här, men det kan komma på andra håll. Men i alla fall så är det all anledning till att varna för den här bankunionen och istället göra en bankdelning som en lösning på krisen. Och framförallt att gå med i Nya Sidenvägen som ett sätt att få in värde i investeringarna. Vi skulle också kunna investera i Sverige på det sätt som vi pratar om för USA. Så nu har jag pratat en stund här nu, så nu tänkte jag släppa in er här så att ni kan kommentera och ta upp andra frågor eller fråga vad ni tycker är viktigt just nu. Hör du mig? Ja. Hallå? Ja, hallå. Ja. Går det att exportera de lånen till företag också så att man kan klira ut det på det viset, så att det går in i exportkapaciteten? Så att det var ju ganska mycket som Sverige och internationellt hade satsat i subprime-lån till exempel. Ja, så det är ju banker och institutioner som köpte de amerikanska värdepappren i hela världen då, så att det betyder ju att krisen spreds ju, och alla var ju hemskt nervösa så fort det hela bubblan sprack då, och vi har ju en risk för samma sak igen då för de här företagsobligationerna. Då måste vi varna för lånen helt enkelt, rakt av. Ja, alltså de här företagslånen, det har man varnat för, till och med IMF har ju varit ute och varnat och sagt att det här har lett till en sån skuldsättning för de här företagen i USA, så att man har hemskt svårt att klara en räntehöjning. Blir det en normal räntehöjning till normal ränta, då skriver valutafonden i våras redan att 20% amerikanska företag kommer att gå omkull. Så att man har
skuldsatt företagsamheten i USA så fruktansvärt med hjälp av de här finansiella manipulationerna så att man riskerar att förlora så, alltså, en femtedel av alla amerikanska företag. Och det är även här i Europa är det siffror på 10-15% av företagen som inte heller klarar de här räntehöjningarna. Så att det är alltså en stor kris som kan gå rakt in i näringslivet om det får ske. Och det är därför man har hållit de här låga räntorna. Det har ingenting att göra med inflation och allt det här de håller på att snacka om. Det handlar om att rädda bankerna, rädda de här lånen och rädda de här företagen från att gå omkull. Så. Ja, jag tänkte säga ja. Det att det har ju kommit rapporter nu om den svenska bostadsmarknaden, precis som du säger, alltså att nu börjar det bli tvärstopp alltså för många att sälja. Det är ju många som får sänka sina ambitioner riktigt rejält, så att vi är på väg mot en tvärnit alltså. Både vad gäller villor och lägenheter. Och det här kommer också att påverka byggandet. Därför att många som köper bostadsrätter idag, de sitter så illa till redan från början. Så att de försöker sälja inom kort tid, inom ett år eller så. Men det finns redan tecken på att de får alltså sälja under det pris som de har köpt för. Ja. Det finns en massa sådana rapporter eller indikationer på. Så att, Men det är många som har köpt på spekulation, eller hur? Det är ju det som de tror att det ska stiga hela tiden, och därför så kan man köpa ett år och sälja nästa år. Och då tror man att man kan gå med vinst på bara, utan att ens ha flyttat in i lägenheten ska man kunna göra de vinsterna. Men bara genom att ha beställt den. Ja, men det vad det innebär är att det kommer alltså inte bara handla om själva för bostadsmarknaden för köpare och säljare, utan det påverkar även byggandet. Det kan komma att påverka även byggandet. Alltså, så att när kraschen väl kommer så kommer den bli riktigt, riktigt farlig på en massa olika nivåer. Det är det som är den stora farhågan, så att säga. Ja, nej, men det beror ju på att den svenska byggpolitiken är en helt marknadsstyrd byggpolitik, och det betyder ju att man har levt på att det funnits de här jättehöga priserna på bostadsrätter och villor som man har kunnat sälja till överpriser, och då har man kunnat bygga på där med hjälp av den finansiering man får ut på det sättet, och då har ju bildats en hel rad, ett tiotal aktiebolag som bygger på det sättet, bygger bostadsrätter i Sverige. Och de är hemskt illa ute nu. För att de är beroende av att få in sina pengar från de här köparna. Och gärna i förskott när man ska sälja de här. Men om man ska göra om de här till hyresrätter så får de inte in pengarna förrän huset är färdigbyggt och första hyran ska betalas. Så att det här kan bli en jättestora smällare för en hel rad företag. Men felet är just att man inte har en bostadspolitik med lågräntelån riktade till att bygga hyreshus och annat till ett lågt pris. Så lågt att vanliga människor ska kunna flytta in och bo i de här både villor och lägenheter. Och det här kommer att vara oerhört sårbart om hela den här marknadsstyrda delen försvinner då. Och den kan ju försvinna som sagt över bara några veckor. Och då kan det bli en jättesmäll alltså. För att då stoppar hela det här spekulativa bostadsbyggandet. För det är en spekulation. Alltså även om spekulationen, det är dels boföretaget som gör spekulation på att de ska kunna få ut den här höga bostadsrättens pris. Och dels är spekulation från de här
köparna som tror att priserna ska stiga hela tiden och att de kan köpa och sälja. Så att det är ju en slags spekulationsverksamhet både i stort och smått som pågår. Mm. Och den har drivit det här bostadsbyggandet som vi har nu. Och den kan alltså falla bort helt. Så det är ju vi måste ha en ny bostadspolitik helt enkelt. Och sen måste vi ha det här med att man inför ett räkningsstopp också. Alltså man måste förbjuda bankerna att kasta ut folk som inte kan betala sina räntor och lån. Man måste, för att annars kan hela samhällen rivas upp och folk måste flytta runt och dagisgrupper och alla möjliga håller på och bli disorganiserade. Och det har man sett i USA, hur hela stadsdelar har blivit liksom avholkade på grund av att man hade den här bolånekrisen. Men i Spanien så hade man just en folkrörelse för att förhindra vräkningar. Då gick man till den familj som skulle bevräkas, en hel grupp människor, och hindrade polisen och kronofogden från att vräka familjen. Men det borde ju staten göra. Staten borde se till att man skyddar de här människorna. Och man, det som är vårt förslag, det är att staten gör det och man istället låter regeringen eller en myndighet bestämma ett skäligt hyrespris som den här familjen får betala för att bo kvar i den här lägenheten. Och sen får man skjuta upp det här lånet, betalningarna, tills vidare och sen göra om det så småningom kanske. Så att det här är det sätt som man kan lösa den krisen på. Vi kallar det för Home Loans and Banking Protection Act som vi tog upp när bolånekrisen utvecklades då 2007. Så den finns på hemsidan översatt. Vi får sätta upp köpmannen i Venedig igen. Ja, verkligen. Han vill ha sina pengar i skålpunt. Shylock vill ha sitt skålpundskött. Ja, men här är ju så att man vräker barnfamiljer i kronofogden, går ut och vräker dem nu. Faktiskt, för att de inte kan betala hyrorna och sådana saker. Och det är hemska scener som pågår faktiskt redan nu. I Sverige eller internationellt? Ja, i Sverige. Okej. Nej, men det är en stor kris, ja. Min syster jobbar med bostadsrättsombildning. Alltså, ja. Och hon har ju lugnt räknat ut att bara i Stockholm, alltså Storstockholm är omnöjd, så anser ju bostadsbolagen och stora allmännyttan att det finns 50 000 andrahandslägenheter som hyrs ut, alltså som folk inte behöver. Och det är deras egna siffror, och förmodligen så är det är ett mörkertal där på 50%. Så det skulle innebära att det finns 100 000 lägenheter. Men 75 blir det. Nej. Ja, det är 50%, alltså för varje lägenhet. Av de 50 000. Ja, men alltså. Det blir 75 000, inte 100 000. Ja, men för varje lägenhet som bostadsbolagen känner till så finns det en lägenhet till. Så att, och räknar man då med 100 000. Och det är alltid från folk som har flyttat ihop med någon, så behåller de sin hyresrätt alltså som en ägodel, vilket det inte är. Alltså du äger inte din lägenhet när du har ett hyreskontrakt. Det är sånt här. Så man skulle alltså kunna frigöra. Nu är det ju i och för sig så att det är människor som bor i de här lägenheterna, de allra flesta av de här lägenheterna. Så vad man skulle göra är att man gör en omfördelning så att säga, helt enkelt. Att men det här är bara en sida av hur sjuk den här bostadspolitiken är. Va? Men det är också folk som har köpt borätter på spekulation och ja, håller det, dem exakt. Och låter någon annan bo i dem och betala hyran så att säga för det, eller avgiften. Och sen så lever man på och tror att man ska tjäna på att borätten ska stiga i värde då. Så att det är många som har det. Och det är alltså, och sen har ju då de här nya bostadsbolagen som har byggt massor med lägenheter som de inte har fått ut på marknaden än. Så att det finns en hel
propp där som ska ut nu, samtidigt som hela skiten brakar ihop. Mm. Så att det kan verkligen ta fart den här smällen. Mm. Ja. Ulf, ja. Det är Palle från Göteborg. Du vet att Kortedala här i Göteborg och Bergen, det är så oattraktiva områden. Ja. Och det var 2 år sedan man kunde köpa en trerummare Kortedala eller i Bergen för 20-30 000. Idag den är närmare 2 miljoner. Mm. Ja. Så det är... Nu är det väl närmare, vad heter det? 2 miljoner kronor. Mm. 2 miljoner? Oj, oj, jaha. 2 miljoner, ja. Det finns folk som köpte faktiskt för några år sedan en bostad, en 4-rummare. Jag har en arbetskamrat, en kvinnlig arbetskamrat. Och hennes karl köpte en 4-rummare i Göteborg för 5 000 kronor. Och jag frågade henne hur mycket den är värd idag. Hon sa, det vet jag inte, men min granne sålde sin trea för 1,7 miljoner. Okej. Okay. Ja. Ja. Ja, men det är enorma. Ja. Enorma. Ja. Och det var området som ingen ville bo i, va? För inte länge sedan. Och idag är det nästan status. Mm. Ja. Men vi har förorterna i Stockholm som Hallunda och annat, så har ju priserna stigit hemskt mycket de senaste åren. Mycket snabbare än i innerstan. Så att det har liksom ätits ut i de fattigare områdena också. I de här prishöjningarna. Även om de inte kommit upp i samma priser som i innerstan. Men ökningstakten har varit mycket större i de här förorterna. Nej, men snacka bubblor alltså. Det är ju liksom inga riktiga värden det där. Och det problemet är att det är bankerna som finansierar det här. De styr in hela svenska finanssystemet att finansiera de här bubblorna. Och de här köperna av borätter. Istället för att finansiera företag och investeringar i infrastruktur och annat som håller på att rasa ihop. Så att... Och det här är ju då pengar som kommer från staten. Staten har ju gett ut dem via Riksbanken då i de här kvantitativa lättnaderna. Och där finns då rätt för bankerna att låna pengarna till nollränta och så låna ut dem med sin marginal då som är extra tilltagen. Och det betyder ju att de här lånen kunde ha gått till nollränta i stort sett för att bygga nya bostäder av ett statligt institut om man hade velat. Eller också så hade man kunnat låna dem till företag. Men det intressanta är ju att det läcker inte ut till den reala ekonomin. Nu sista året säger man att företagslånen har ökat kraftigt. Men de säger aldrig från vilken nivå det har ökat. Mm. Så att jag har inte hunnit titta på det där. Men det är bolånen som är så totalt dominerande och de är ju nästan som en diktatur i Sverige. Att det är sten som en planekonomi. Att allting styrs till de här bubblorna. Så att inga pengar får gå till den reala ekonomin och till investeringar i infrastruktur och så. Därför att de lånerna räknas som mycket större vikt i bankernas balansräkningar. Så när de ska låna ut så får de räkna sina bolån som om det var statspapper och då behöver man inte ha så mycket säkerhet för dem. Och det betyder att man kan låna kanske dubbelt så mycket till bolån och få ränta på det som man får låna till företagslån. Mm. Och då lönar det sig inte att låna till företagslån utan då lånar man till bolån. Och då styrs hela finanssystemet in i att låna till bolån bara. Mm. Och det här viktsystemet som man har, det kommer från Basel och ifrån internationella systemet. Så att det är en hel internationell finansbubbla som byggs upp av internationell finansoligarki och som Sverige är indragen i också. Ulf, har du hört en intervju med Ulf Adelsson? Det var söndags intervju. Nej, jag missade. Ja. Jo, han bor på Strandvägen i Stockholm. Och det här intervju gjordes i hans hem.
Och när han, den här journalisten, kom hem till honom så sa Ulf Adelsohn så här att jo, vi bor så fint på Strandvägen, men vi äger inte lägenheten, bostaden, utan vi hyr. Men de, han sa, de som bor runt omkring, det är bara brottslingar, alltså ekonomiska brottslingar, sa han. Han sa det. Okej. Jo, alltså det. Vi bara hyr, va? Vi äger inte det. Men de som äger, det är bara ekonomiska brottslingar. Okej. Det är bra illustration, va? Det är ju värt att påpeka alltså vad som hände förra gången när den här tvärniten kom. Alltså 2008 var det ju. Alltså, det gick ju på några timmar. Alltså, de här olika placerarna, de märkte plötsligt att det var ju på de här börserna, på de här marknaderna, så märkte de att det var ingen som, plötsligt så var det ingen som vågade eller ville eller hade möjlighet att göra affärer. Och så pang sa det bara, och så blev det tvärnit. Så det går ju, alltså när det här löser ut, så, alltså när tvärniten kommer, då hinner man inte reagera. Då hinner ingen reagera. Så att det är precis som Ulf säger. Alltså, om man inte gör någonting innan tvärniten kommer. Alltså när tvärniten kommer, då är det redan för sent. Ja. Nej, och sen så är det så att det syns på sådana där skuggmarknader innan dess, som båtmarknader och fritidshusmarknader och sådana extra investeringar som folk gör, de dör kanske ett år innan. Och en del säger att de här som håller på med att köpa på spekulation fastigheter och bostadsrätter, de enligt Svenska Dagbladet så har de slutat göra det för ett år sedan. Så att på så sätt så har man redan i kraschen, syns redan i papperna på de marknaderna. Så på det sättet så kan man se att det här är en jättekris som vi står inför, och vi måste få regeringen att agera för att skydda den reala ekonomin och skydda människorna. Och då kan man inte säga att vi ska, bara för att rädda pensionsfonderna, så måste vi rädda bankerna och rädda hela bubblorna. Vi måste rädda pensionärerna direkt istället. Det kanske kostar en hundradel av vad det kostar att rädda bankfinanssystemet. Så att det betyder att vi måste ha en real inriktning på investeringarna och en real inriktning på att rädda människorna. Och även sådana här byråkratiska regler som att stoppa beräkningar och sådana saker. Så det här är, men det viktigaste är alltså att vi också börjar bygga igen och på basen av den här infrastruktursatsningen med nya sidenvägen. Och det är även för Sveriges del det är avgörande att vi börjar samarbeta med Ryssland, med Kina, med Indien, med Brasilien, Sydafrika och alla de här länderna som försöker nu komma igång med det här jättelika civilisationsbygget. Och det var en hemskt rolig liknelse, jag ska sluta med den. För att kineserna, de har en slags talesätt som de talar om den kvackande grodan. Det är grodan som sitter i brunnen och som gnäller på att allting går för fort och att allting går förbi dem. Och så det är en kinesisk skribent som har sagt att nu när Kina håller på och bygger och hela sidenvägen håller på att utvecklas, då håller, och västvärlden inte vill vara med, då håller de på att bli den kvackande grodan. Så nu håller man på att skratta åt västvärlden ifrån Kinas sida för att man inte går med i de här satsningarna. Och det är faktiskt läget. Vi måste skärpa oss här mycket, mycket och få en diskussion om riktiga frågor. Västvärlden är upptagen med cykelbanor istället. Ja, precis. Ja. Det får vi låta bra, ta sista ordet här, så får jag tacka er alla för diskussionen. Är det inspelat idag, det här programmet? Ja, det är inspelat, ja. Okej, bra. Ja. Tack. Det kommer upp ikväll, hoppas jag. Tack. Okej, okay, jättebra. Tack. Okay. Tack. Hej. Okay, jättebra. Tack. Hej. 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 Hej.